Hengrim Hotel Plaza. Ja. Yes. Det är poolen. Ska vi då kolla på poolen? Alltså ni fattar, den är så stor. Vi kan se här. Okej, 3, 2, 1. Ser ni poolen eller? Jag vet inte om jag ser den, det är så faktiskt. Okej, vi kan kolla här. Ser ni, där har vi två små pooler här och en fett stor. Alltså den är enorm. Nu ska vi in och ladda kameran för det kommer dö. Alltså på riktigt, de här hotellrummen ser ut, alltså det ser ut som ett fängelse. Det ser inte ut som värsta Grand Hotel, det är ju det. Men... Nu är jag och Thelma på väg ner till lobbyn. Så vi ska gå äta på Donken. Här är Cesars syrra, Thelma. Ja. Jag gissar att den är läskig. Ja, tror jag. Det borde vara lobby. Ja, det är lobby. Vi ska åka tuk-tuk. Tuk-tuk är jätteroligt. Nu ska vi se om vi klarar oss. Gå. Yes. Vi överlever. Och hörni, by the way, checka in vår merch. Länk i beskrivningen, in och köp. Fett nice eller hur ser du? Vad sa du? Har du med din merch? Nej. Eller jo, det är klart. Det var så smutsigt, det var en massa röda fläckar på det. Nej, det regnar. Okej, nu ska vi dra till Donken så vi hörs. Let's go. Vi tänkte åka tuk-tuk, men det fanns inga tuk-tuk. Så vi tar typ såhär en lastbil med ett flak. Så, här sitter vi nice. Nu ska vi dra till Donken och köka eller hur ser du? Det är alltid så jävla brickar. Så, ska vi ses på Donken. Okej, så nu är vi i McDonalds och där är Ronald! Woo! Han sitter ju där borta också. Ja, här står han ju också. Okej, nu har jag fått min mat. Cesar har fått sin mat. Eller ja, han har typ upp sin mat för jag fick min nyss. Pommes frites. Ja, han tog double Big Mac då. Pommes frites här är så god. Mycket godare än i Sverige. Ja, jag vet, de är fett goda. Fyrtidsfröjor har du, by the way. Mm, bästa. Nu har vi käkat klart, eller hur? Ja. Och hur varmt är det ute? Det är faktiskt ganska kallt för att vara Thailand. Ja, det är det. Det kanske är 23 grader. Ja, det regnade finns så länge sedan. På marknad? Jag vet inte, vi ska gå på någon strandmarknad. Sen vet vi inte vad vi ska göra. Vi vill gå till Market Village. Men ja, jag vet inte. För de har öppnat en Adidas där. Ja, så ska vi se vad som händer då? Ja. Ja. Nu kör vi. Let's go. Snabba Billy köpte jag. Alltså nej. Okej, Cesar. Ja. Nu ska vi gå och ta det här fishball. Och det kittlas fett mycket, eller hur? Ja, fast det är skönt. Ja, fast det är fett kul. Så vi filmar det lite bak. Yes. Ah, fiskar. Här ska vi stoppa ner fötterna, va? Det är faktiskt kul. Det är fett kul. Oh my god, det kittlas jättemycket. Oh, jag vill sitta stimmet. Hallå. Okej, nu vet man vi ska. Hej, hej. Och ser ni Cesars foten? Oh my god. Du var lite rädd, va? Jag är jätterädd. Du vågar inte alls, va? Det här kittlas fett mycket, eller hur Cesar? Men det är fett kul. Det kittlas, men det är fett kul. Vi är nu på väg tillbaka till hotellet. Så vi åker tuk-tuk. Värsta Grand Hotel, va? Så man går in så bara öppnas dörrarna. Ja, det är nice och så. Ja, riktigt lyx, va? Okej, så vad blir första volten med, då? Jag vet inte, vad tycker du? Vi kör line up back. Okej. Okay. Nice. Här, då tar du kameran. Nice. Okej, vad ska vi köra nu för line? Nu ska vi köra line up stilla stående där side. Så vad ska vi köra då? Ja. Klarar du nu, då slår jag ballastrekord. Ja. Nej. Yes, okej. Nice. Det här är så här en rullande säng, så den är så här rullat iväg. Så följa John-ish. Okej, så vi kör en stilla stående back. Jag vet att jag redan har gjort det, men ja, vi ska köra typ så här lite följa John. Ja. Gymnastik, grupperad volt. Nej. Jo. Ja. Okej, stilla stående front. Man behöver inte landa, men man kan ju försöka. Fast det är fett svårt med oss. En så snyggt här, va? Jag vill bara säga, för er som såg det där, jag hoppade lite i början. Jag gjorde inte stilla stående. Så jag testade. Nej, det gör ingenting. Prova igen då, stilla stående. Webster. Webster? Man kommer upp så här, va? Sen där som man Webster. Exakt. Okej. Okay. Jag är fett dålig på Webster, så jag kommer absolut inte gå, men... Ja, vi provar i alla fall bara för att man måste. Okej, så sista volten blir stillastående back. Sen måste jag ladda kameran så kör det. Ja. Nice.
Nice clean. Så. Bam. Så, nu ska vi ladda kameran så vi ses sen. Cesar, vart ska vi nu? Nu ska vi till Market Village och shoppa. Let's go! Let me be your high time. Jag hittade ett par andra. Varför kör de här? Som jag tyckte var fett snygga. Ja. De här var lite små, så vi ser om det finns en annan storlek. Är det där din? Den som du ska ha? Nej, det fanns inte i min storlek, så jag ska köpa de där. De vita istället. Det är på tredje våningen. Eller vita, beige typ. Jag tycker de var snygga ändå. Så vi köper dem. Nej, så har man köpt ett par skor här va? Jättemajsa. Adidas, Cloudfoam, någonting, jag vet inte vad de heter. Tyvärr så hittar Cesar inget. Nu ska vi dra till Mushi Mushi, så vi ses snart. Okej, så vi var nyss inne på en butik som heter Mushi Mushi. Och jag köpte en stor Mushi Mushi, det är en isbjörn. Och sen är på mina nya skor. Fett sköna är de, det är Cloudfoam, 100%. Så, yes. Och nu ska vi nu dra till en grej som heter Nattmarknaden. Och det är sen marknader, allting, så här, allting för typ så här 25 spänn. Så, riktigt nice, så let's go!